çıkardı. Kanadı gözü, Tanrım, Rosberg'in pazarlığında futbol Rosberg 6-9. Alexander.
Yeah.
trappa upp där. Du får komma. Du får dem i ansiktet. Oh.
Ja, bra. Går det? Nej då, kom igen, spel. Satt det bara, bra. Ingen som vet kommit på, va? Kom nu, kom! Stoffa! Kom här, fram! Thank you.
Sprudlarna brukar lång tid på... Det här är så blir för dåligt på Master!
Hej Artur! Hej Artur! Vi har haft ett litet uppvaskmöte som kallar det och vi hoppas att det blir svårt på kort tid framöver. Vad är programmet nu framöver för det här fjärde divisionen? Nej, nu har vi ju tre bortekamper. Ja. Och så ja, bland annat med Harasok och Kautokeino. Och så har vi ju i festivalen har vi ju på sjanger här. Och det tror jag blir en spännande affär.